Hej och varmt välkomna till den näst sista videon innan jag tar studenten, som tillika är en av läsårets allra viktigaste. Det har nämligen blivit dags för den årliga rangordningen och summeringen av samtliga kurser jag har haft detta läsår. Denna video får man bara inte missa. Till skillnad från i årskurs 1 och 2, då jag hade några mindre roliga kurser, har jag nu i årskurs 3 endast haft kurser som jag tyckte var väldigt roliga och givande, då jag endast läst språk och samhällsvetenskapliga ämnen detta läsår. Det var en lättnad i synnerhet att slippa matten. Men även fast alla kurser i år varit väldigt roliga, finns det ändå en inbördesordning och den ska vi nu få ta del av. Min favoritkurs detta läsår är samhällskunskap 3 och internationella relationer, vilka vi läste som en kurs trots att det egentligen är två. I praktiken innebar detta att vi fick 5 timmar samhällskunskap med internationellt fokus varje vecka, och det kan man ju knappast klaga på. Vi arbetade med flera väldigt spännande arbetsområden som verkligen gjorde mig glad att jag valde samhällsvetenskapsprogrammet. Vi arbetade med vetenskaplighet och skrev ett forskningsläge inom ett eget valt område. Vi arbetade med globaliseringen samt gjorde en extremt intressant utrikespolitisk analys. Och dessutom jobbade vi med FN och internationell rätt. I kursen ställs det höga krav på självständighet och ens förmåga att göra ett eget urval. Och jag har lärt mig mycket om hur man är en bra samhällsvetare. Vi har haft många diskussioner och en hel del egna presentationer i kursen, vilket ofta har varit både givande och roligt. Samhällskunskap 3, internationella relationer och i synnerhet den utrikespolitiska analysen är skolmässigt det roligaste jag har upplevt under min gymnasietid. Och om du går på samhällsvetenskapsprogrammet, då kan du verkligen se fram emot dessa kurser. I 50-poängskursen religion 1 lärde vi oss om de 5 världsreligionerna, vilket var väldigt givande och spännande. Undervisningen var nyanserad och varierad med både lärorika genomgångar, filmvisning samt läsning av religiösa urkunder. Att få ta del av de olika religionernas skrifter var väldigt intressant. Något som var väldigt kul med religion 1 var att vi gjorde ett antal studiebesök. Vi besökte synagogan vid Kungsträdgården, en moské vid Sankt Eriksplan samt 4 kyrkor på Södermalm, bland annat Andreaskyrkan här bakom mig, på den succéartade kyrkogångsdagen. Vi hade hela 5 prov, 5 inlämningar och 2 essäskrivningar i en terminslång kurs, vilket gör religion 1 till den mest krävande kursen detta läsår. Men samtidigt så var det väldigt intressant att få lära sig mer om världsreligionerna och därmed kunna bilda sig en egen uppfattning om dem. Det uppskattade jag verkligen. Plenty of people say that English 7 is a very difficult course. However, to some extent, I beg to differ. Instead, I would like to highlight that the course indeed is a superb one, with plenty of possibilities to strengthen your academic vocabulary and your ability to use academic English language, both of which are key parts of the course. English 7 requires more time and work than the previous English 6. And yes, for us at the social science program, English 7 is mandatory, and I think that's worthy of a cheers. We have written several texts in academic style, worked with the English-speaking world, read 2 books and had seminars as well as mini-lectures. I really enjoyed English 7 and learned plenty of new things, many of which I'm sure to have a great use of. Jag valde geografi 2 som programfördjupning, vilket jag är oerhört nöjd över, då kursen är väldigt intressant och jag lärde mig mycket som jag säkerligen kommer ha glädje av längre fram i livet. I kursen har vi jobbat med handel och handelsmönster över världen, med hållbar turism samt stads- och samhällsplanering. Under hela vårterminen arbetade vi med att skapa egna versioner av områden som Stockholms stad planerar att utveckla, i mitt fall Stora Sköndal. Så där fick man verkligen sätta stadsplaneringskunskaperna på prov i praktiken. I geografi 2 har vi också arbetat mycket med geografiska informationssystem, och under stadsplaneringsmomentet så jobbade vi med att visualisera och digitalisera egna kartor, och det var verkligen extremt kul och något som jag kan se mig själv arbeta med i framtiden.
I kursen har vi haft 3 stycken prov och en stor rapportskrivning. Alla 4 arbetsområden var väldigt intressanta och roliga, i synnerhet stadsplaneringen. Dessutom var det roligt att få ett avbrott från de mer humaniora inriktade kurserna i och med mitt val av Geografi 2, en kurs som jag verkligen rekommenderar. Religion 2 är en klart intressant och fördjupande 50-poängskurs som vi läste under vårterminen. Kursen delades in i 3 områden och i det första arbetade vi med ett perspektiv på frågan: varför finns religion? Där studerade jag fundamental teologi och det var oerhört intressant. I det andra området så jobbade vi med nyreligiösa rörelser och där skulle man fördjupa sig och även besöka en nyreligiös rörelse. Jag och några i klassen besökte Livets ord medan andra besökte bland annat Hare Krishna och Scientologikyrkan. Det var verkligen roligt och givande att få möjlighet att besöka en ny religiös rörelse inom ramen för ett skolarbete. Slutligen arbetade vi med en abrahamitisk religionsperspektiv på genteknik, vilket var ganska spännande. Jämfört med religion 1 är religion 2 en mer fördjupande kurs med ett lugnare tempo, vilket var behagligt. Och jag uppskattade i synnerhet att få lära mig mer om fundamental teologi samt att få besöka Livets ord. Svenska 3 är en betydligt roligare och mer lärorik kurs än svenska 1 och 2. I kursen har vi bland annat gjort en film om livet efter Södra Latin, vilket var extremt kul och något som passade mig helt perfekt. Att få göra filmer som skolarbete är alltid fantastiskt. Vi har haft ett betydande fokus på litteratur och läst 2 böcker, Mrs. Dalloway samt en valfri bok inom den svenska arbetarlitteraturen. I samband med läsningen av Mrs. Dalloway arbetade vi mycket med intertextualitet samt med olika stilar inom modernismen. Något som jag tyckte var givande och roligt med svenska 3 var att vi arbetade mycket med tal och retorik. Till exempel höll vi ett argumenterande tal, hade en debatt samt gjorde en retorisk analys. Icke att förglömma så jobbade vi även med språkhistoria och språkförändring. Vikten av ett akademiskt språk genomsyrar kursens alla moment, så det är viktigt att man tar till sig tidigt. Vi hade emellertid hela 10 examinationer i svenska 3, vilket jag upplevde som oproportionerligt många, men i övrigt är kursens innehåll väldigt intressant och jag lärde mig mängder av nya saker. Gymnasiearbetet är ett större akademiskt projekt som alla i årskurs 3 gör, och beroende på vilket program man går kommer ens gymnasiearbete att ha väldigt olika fokus. Jag trodde att gymnasiearbetet skulle vara väldigt tidskrävande och besvärligt, men så var lyckligtvis inte fallet, åtminstone inte för mig. Jag valde att skriva om Irland och mer specifikt norra Irland, och jag undersökte i detalj hur relationerna mellan republikaner och unionister ser ut efter konflikten på andra halvan av 1900-talet. Eftersom jag är väldigt intresserad av Irland samt har mycket förkunskaper inom ämnet var det ett perfekt val för mig, och arbetet gick också väldigt effektivt och även rätt så snabbt. På Södra Latin så ska man egentligen skriva gymnasiearbetet i par, men jag ansökte om att skriva själv och fick det, vilket jag är oerhört glad och tacksam över. Gymnasiearbetet som uppgift betraktat är en väldigt bra övning inför högskolestudier, och det blev också väldigt kul för mig eftersom jag skrev om ett ämne jag är mycket förtjust i. Español 5 es un curso divertido y un poco difícil. Yo aprendí bastante en este curso interesante. En Español 5 se tiene una gran atención a los textos auténticos desde el mundo hispanohablante. No tenemos un propio libro, en lugar de eso hemos leído textos y libros españoles. Hemos tenido varias visitas de personas que eran de países hispanohablantes, por ejemplo Cuba, y ha sido muy interesante aprenderse más sobre estos países y su cultura. Al final, Español 5 es un curso muy bueno para todos que les gusta el español y que quieren aprenderse el idioma en un nivel más alto.
Jag valde dansteknik 1 som utökad kurs med syfte att få prova Södra Latins estetiska utbud. Dansteknik 1 är uppdelad i 4 delar om 8 veckor var. Improvisation och skapande, modernt, jazz samt ballett. Modernt och ballett var definitivt ingenting för mig, medan jazz och improvisation och skapande var mycket roligare tycker jag. Varje område har sin egen lärare och de är väldigt professionella, men jag upplevde emellertid en viss brist på återkoppling och vi förlorade också en hel del lektioner av olika anledningar och det var ju verkligen inte toppen faktiskt. Jag valde dansteknik 1 som utökad kurs, vilket innebär att det alltså var 100 poäng utöver min ordinarie poängplan och då kan man ju fråga sig om det var värt den extra tiden och ansträngningen. Tveksamt skulle jag säga, kanske, kanske inte. Ibland kändes dansteknik 1 som ett jättebra val och ibland inte. Men det var hur som helst väldigt roligt att ha fått prova Södra Latins förstklassiga estetiska utbud. Jag har haft ett väldigt roligt och lyckat sista år på gymnasiet, vilket jag till stor del har de intressanta kurserna att tacka för. Samtliga kurser jag har haft detta läsår har hållit yppersta klass och det gäller både innehåll och undervisning. Ni som ska börja årskurs 3 på samhällsvetenskapsprogrammet nästa år, ni har mycket att se fram emot.